under de här storhetsperioderna, 30-40-50-talet? Tränar du rätt ofta? Flera gånger i veckan? Eller? Jag kommer inte ihåg att jag har tränat någon gång. Jag vet bara att jag hade en lagledare, han var konditor i Tierp. Han hette Malmberg. Kommer du ihåg han? Ja, Malmgren. Malmgren, bra. Ni ser. Ja. Vi skulle springa Östervega. Och han var så förbannad på mig för att jag åkte moped efter. Det skulle hon inte. Han åka skridskor alls. Han hade inte skridskor. Nej, han hade. Det var lika med en kille som var från Enköping som var ett lagledare här också. Han var på sig Hasse Rung. Han hade aldrig sett en puck förut, men lagledare har varit han. Du var på Hettemark. Ja, han var någon form av baser. Hur gick det till då att man fick en sån? Position. Ja, det var ju, tack och lov då så var ju vi så jävla duktiga och skickliga så behövde inte ha någon lagledare att träna. Vi hade en lagledare som inte kan göra en Lundgren. Fast det var en kort aktion. Vill du bli lite mål den här perioden så slår jag ihjäl det där jävla spelet. Han var ju och så hade vi Skogis. Grabbar! Ja, vilka... Konstigt att vi kunde vinna någonting. Ja, men du vet att det var ju aldrig någon som sa någonting. Om man säger så här, taktik som en gud. Det var aldrig någonting. Utan det var ju färgspelande piano. Ja. Det var ingen genomgång innan matchen. Nej, inte någon mer vetenskaplig analys av det hela. Jag vet inte ens om det sa att vi skulle gå ut och känna. Vet du vad jag tror? Ni hade roligare. Det är elitänket var ju inte det som det är idag när de är utslagna redan vid 10 år. Nej, det är det jag försöker säga. Ja. Att det, jag känner alltså en inbordens tacksamhet att vuxa upp här under den här perioden. Det var glädje i det här. Ja, det fanns ju och en kamratskap. Ja. Vi hade ingen ungdomsgård eller någonting. Vi hade ett café där vi satt de kvällarna. Och sen hade vi... Station. Livet ändrade sig mycket till det positiva också genom att Bergströms kom hit. Då var det nästan en ungdomsgård. Mm. Samma som där, ja. Va? Vi har samlats hos Bergström. Mm. Ja, visst. Hemma hos dig. Ja, oj. Det var stort där. Där var det rock'n'roll, tror jag.